Vad är social och hälsovårdsreformen? Syftet med social och hälsovårdsreformen är att modernisera social och hälsotjänsterna. De offentliga social och hälsotjänsterna omfattar tjänster av många olika slag. Till dessa hör till exempel tjänster vid hälsocentraler, sjukhus och rådgivningsbyråer, barnskydd, tjänster för personer med funktionsnedsättning och hemservice för äldre. De här tjänsterna finansieras med skattemedel. Finlands skuldsättning utgör en utmaning. Skatteinkomsterna minskar och social och hälsovårdsutgifterna ökar. Samtidigt åldras Finlands befolkning och behöver social och hälsotjänster av många olika slag. Invånarna i olika kommuner har för närvarande inte lika tillgång till tjänster och köerna kan vara långa. Många saker skulle kunna göras på ett smartare och effektivare sätt. Därför behövs det en reform av social och hälsotjänsterna. I och med reformen överförs ansvaret för att ordna social och hälsotjänster från kommunerna till landskapen. Landskapet ser till att alla invånare i området har lika tillgång till tjänster. De bästa verksamhetsformerna ska tas i bruk i hela landet. Riksdagen kommer att fatta beslut om reformen under våren 2018. Avsikten är att reformen ska träda i kraft den 1 januari 2020. Allt förändras dock inte över en natt, utan dina tjänster förnyas stegvis. Även om det i framtiden är landskapet som ordnar tjänsterna, får du också i fortsättningen närtjänster i det område där du bor. Närtjänsterna blir mångsidigare. I fortsättningen har du tillgång till fler digitala och ambulerande tjänster och tjänster som ges i hemmet. Dessutom kan du på ett mångsidigare sätt än förut välja social och hälsotjänster enligt din egen situation.